Ja, vi ska prata om en grupp folksjukdomar nu som faktiskt 1 miljon svenskar lider av. Nämligen de reumatiska sjukdomarna. Ja, Mikael, det här är en siffra som förvånar mig oerhört. Jag trodde aldrig att det var så spritt faktiskt. Ja, alltså det är ju en stor grupp sjukdomar. Vi har ju alltså de stora med reumatoid artrit, den här ledgångsreumatismen. Sen finns det andra med psoriasisartrit. Mm. Sen så har vi det, och en uppsjö av namn, alltså uppåt 80 stycken. Och det är kroniska inflammationer som man har. Och det här är inte botbart, utan man går med en kronisk inflammation genom livet. Mm. Jobbigt och smärtsamt förstås. Ja, det är det ju. Och det här har man gjort länge. Alltså, man har varit hänvisad till liksom symptomdämpande mediciner, men inte kunnat göra så mycket åt utvecklingen av de här sjukdomarna. Men sen ungefär när på 99-2000 så drog det igång med biologiska läkemedel. Och som man kunde då kan börja behandla allting med ledgångsreumatism och andra former av reumatism också. Mm. Och det är ju alltså kroniskt förlöpande inflammationer. Man blir trött, man blir seg och det pågår, man får inte stopp på det. Och det sätter sig i inte bara leder nu som många tror. När man ser en sån här bild till exempel, det är en klassisk bild av handen. Så tänker man då på ledgångsreumatism, men det står kanske bara för 10% av alla de här systemsjukdomarna. Och då involveras, det kan man nästan se, att huden är skrynklig, men även att det involverar muskler, ledband, ledkapslar och alla såna här saker. Och jag har bara här en liten uppsjö på olika autoimmuna sjukdomar. Sklerodermi, myositer, fibromyalgier. Och jag bara för att visa, jag laddar på här. Ja. Sjögrens syndrom, systemsjukdom, påverkar tårkörtlar. Allt detta går under samma under reumatiska sjukdomar. Okay. Och det där har man inte riktigt klart för sig. Och då artros centralt då. Själv har jag opererat för artros. Och det till följd av en skada som då gör brosket extra känsligt. Mm. Och då tänkte jag att vi skulle komma vidare här. Otroligt. Och det finns ju hur många som helst. Ja. Men här har vi då upplägget kan man säga. När man tittar på det här, det är ju det jag har beskrivit. Och då har man systemsjukdomar som påverkar hela kroppen, hela organismen. Det typiska med artros som vi pratat om, som när vi byter höfter och knän och de här bitarna. Mm. Och sen har vi då de tre stora kan man säga, ledgångsreumatismen som vi pratar om. Det är sån här, det blir väldigt speciellt med händer, fötter, även knän. Den är symmetrisk. Så att då kan man ta diagnosen på det. Den är ofta så att man drabbar båda händerna. Mm. Till skillnad från en psoriasisartrit som går med hudproblem. Som alla vet, psoriasis med förtjockad hud och sånt. Och kanske bara en enskild led. Och sen har vi då ankyloserande spondylit, ett namn som ni så många känner igen, inte känner igen därför det gamla namnet är Bechterews sjukdom. Mm. Men Mikael, kan man ha flera olika sorters reumatiska sjukdomar? Eller har man en eller kan man ha flera? Nej, man kan ha flera samverkande. Och i och med att det är autoimmuna så de här systemen, de går ju i varandra. Det är vi som sagt, återigen så är vi ju biologiska varelser, saker går i varandra. Här hade vi lite fakta då och som överraskade alltså att det är så mycket, nästan 1 på 10 som har det. Och då hade vi, det här har jag redan nämnt då, det är dubbelt så vanligt som kvinnor innan menopaus, alltså efter klimakteriet så jämnas könsskillnaden ut sig. Och det är autoimmun sjukdom. Och man vet inte, det finns väldigt stora ärftliga komponenter för olika saker. Har mamma haft det, har pappa haft det, så är risken mycket större. Men det är inte hela förklaringen. Negativa saker som rökning och sånt finns också som förvärrar. Men man vet inte riktigt varför vårt immunsystem vänder sig mot oss själva då. För det är det som händer. Ja. Och vad har man då för symptom? Ja, det är de olika tillstånden. Om vi tar nu akut och smygande insjuknande. Ett smygande insjuknande är typiskt för en sån här, den gamla Bechterew, eller en stelhet kring höfterna i sätesregionen. Där kan man nästan ta diagnosen på det där och på typiska röntgenbilder. Och ibland så kan det komma lite akut som vid ledgångsreumatism då. Och det typiska är ju värken.
ja, den är ju kontinuerlig och den kan vara på olika sätt. Och man har ömhet och en svullnad och värmeökning och belastningssmärta. Och det här är ju oerhört viktigt nu med modern medicinering, att man kommer vidare. Förut skulle man liksom följa sjukdomsförloppet och förlika sig med det och träna. Men nu kan man med nyare mediciner alltså gå in och stoppa det. Men det är viktigt att man dels kommer till en tidig diagnos, och det är sånt som ska skötas av reumatologer. Alltså vilken distriktsläkare har 80 diagnoser som man kan gå och hoppa emellan hur som helst, bara inom ett enda område. Så att här behövs specialistkunskap. Mm. Och det finns flera skäl till det. För då botemedlet, jag har försökt visa här att det är väldigt dyra mediciner, de nya medicinerna. Och här finns det en debatt. Och här ska föreställa en antikropp. För man har liksom antikroppar mot antikropparna. Vi har antikroppar mot oss själva när vi får sjukdomen. Och nu har vi biologiska läkemedel som är fantastiska. Som kan stoppa förloppet. Den framtida forskningen är ju att man skulle kunna tänka sig att det till och med skulle vända förloppet. Mm. Att förstört brosk i en led. Men dit har vi inte kommit ännu. Men det är framtidsvisionen. Ja, det är det ju. Men vi pratar stora belopp. För några år sedan, jag tror det var 2014, då gick ungefär 35 miljarder kronor till reumatologiska sjukdomar. Varav enbart 5-6 miljarder gick till behandling, mediciner, dyra mediciner. Kostar flera hundratusen om året för en patient. Mm. Oj. Så man förstår ju det här. Ja. Jämfört, och den andra delen då, över 30-40 miljarder går till sjukskrivningar och förtidspensioneringar. Mm. Men innebär det att det är, eftersom den är så dyr den här medicinen, innebär det att det är svårt att få den också? Ja, det är det. Ja. Och där gör landstingen olika. Ja. Så Norrland är rätt, nu ska jag inte ens jaga för, men det finns ju olika landsting här och var. Mm. Norrland är rätt så dåliga på dem att använda sig av det där. Och här kommer då det lokala, det politiska klimatet in. Eftersom det är så dyrt, vården har runt om pengar, då kanske man drar sig. Mm. Så vi får inte lika vård i landet här. Mm. Och det där är någonting som man måste tänka på. Och det tycker jag är väldigt känsligt. Jag är ju fullständigt politiskt obunden. Jag har ju ingenting. Jag vill ju att människor ska må bra. Jag tycker ingenting. Men är det någonting jag vet nu i dessa tider med regeringar hit och dit som kommer och går och inte blir av och allt vad det är. Så det man behöver är ju en sjukvårdspolitik som liksom som är hållbar oavsett politiskt system. Mm. Så att inte människor ena perioden får behandling för sin reumatism och sen nästa period har man inte råd därför man gör en satsning på någonting annat. Mm. Det har jag som sjukvårdsmänniska väldigt svårt för. Jag vill ha långa hållbara lösningar. Sen får de se ut hur de vill. Det är lätt att det blir en väldigt orättvis situation som det är idag då. Så att det här är känsligt ändå också. Mm. Både medicinskt och ekonomiskt. Vi ska fortsätta prata om detta. Maila in era frågor om reumatisk värk och reumatism till fraga.doktorn@tv4.se, så kommer Mikael tillbaka sista timmen och svara på dem.